vil ha hjelp, antar jeg. Hun har ikke connect. Jeg har ikke connectet den, så at... Altså, vi tenkte, ja, Ash, vi tenkte byta. Fast, det gikk jo lite om skogen, fast vi glemte å byta. Så att vi får se hur det går. Det var ganska länge sedan jag körde support. Eller ja, jag körde ju här för någon dag sedan, men det var bara att kan verkligen inte köra support så jättebra. Det är bara att du kör ut full AP. Yeah. Ja, men vi får se hur det här går, så att då sätter vi igång med det här. Kommer dagen är jag, support, Ash, ADC, Warwick Jungel, Gnarltopp och Maus Armid. Och deras lag är Maus J Jungel, Fiora Topp, Jastion Mid, Kalista, ADC och Soraka support. Och om jag inte minns fel så var den här killen med i vårt förra game. Jag vet inte varför det är så tankar. Okej, okay, cool. Jag ska försöka att få en, alltså, att foka på farmen istället för att vi möter en Kalista. Så irriterande. Så jag ska se om jag kan försöka. Men hon kanske är AFK, ja, jag vet inte. Jag ska se om jag kan foka lite. Så där står Kalista. Varför vet jag inte mycket. Kanske hon var på toaletten eller något. Så verkligen måste jag kunna AFK, för jag vill inte möta AFK. Det är inget roligt. Ja, vi får se hur det går. Hon har Tankmasters och Tankrooms, tror jag. Så att vi får se hur det går. Jag tror inte att det går jättebra, men vi får försöka. Som ni ser, mina fokus är inte den bästa. Jag har inte spelat Trash på århundraden. Men när jag köpte han så var jag riktigt obet om han. Så tänker jag bara poka honom. Jag vet inte om Kalista på AFK får en stor nysta. Eller så... Ja, jag hoppas verkligen att han har AFK. Ser du gå för topp? Okej, så vi fick först allt. Nu går jag B. Good job. Hoppas inte mat kommer att bli riktigt ledsen. Backa. Ska bara här. Alltså ska jag köpa en sån där. Så ska jag köpa lite pods. Ska jag köpa vår. Egentligen när jag går... när jag är level 9 ska jag uppgradera den här då, till en sån här, tror jag. Ja, köper den. En sån tror jag det är. Ja, det var nära att de fick ha sin skrika HP. Jag kommer, kommer. Frontkit Panic.
okej, okay, så då kör master och... Men jag gjorde det i alla fall för att vara säker. Och... jag vet inte vad hon skriver. Nice teamplay we have. Yeah! Alltså vi har en riktigt bra teamplay och jag tänker... tänker fortsätta försöka hålla den. Så att vi inte tappar den typ nu. För det ska vara riktigt bra. Eller, jag vet inte hur många vins jag har faktiskt. Jag tror det är antingen 6 eller... då blir det 8 med gamet, så... ja. Vi får se. Nu vet inte jag hur mycket pengar. Så att vi får se hur det går. Hon har ju redan... det är väl en man har fått högt och högt. Det där var det sämsta jag någonsin har varit. Alltså det där var det absolut värdelösa jag någonsin sett. Och jag kanske borde gå bak. Thank you.
An enemy has been slain. Det är bra gjort. Hoppas inget dör nu. Vi säljer tillbaka. Your team has destroyed a turret. Okej, ska vi se här. Oj, nu håller på sån där. Se vad hon har. Ja, pretty good items. Ska gå och vara lite. Vara runt lite. Go. And ward some things. Oj, där var jag. Jävlar vet inte det med den där lilla råttan och satan och man då. Nej, Ash, what are you doing in my swamp? Okay, nu går det oss. Oj, oj, oj. So sorry. Fuck. Så om jag ursäkta här. Ska gå och åtgärda. Okay. The eternity we shall spend.
Okej, så där. Jag får hitta bästa support med 1.6. Så. Den är ganska lång. Ja, den är ganska lång. Vi wasted 3 flash. Eller we wasted inte. Eller ja, we wasted tekniskt sett. Okej, så det var ju lite flummigt. Okej, så att jag har 9:e game tror jag. Ja. Så att nästa kommer nog ut också idag. Kanske senare ikväll, vet inte. Ska vi se vad jag kommer ut med. Nej, ja, okej, bra. Så då får vi gå med Ash. Nej, titta Ash bil. Se om den träffar någon. Dude. Just let go. Okay. So we just gonna push up. Okay.
Dubnar. Good job. Let's köpa sånt där. Hej då, detta var Big Mistake for Life.